skulle ju kunna tro att vi är på modeveckan i Paris. Men det här, det är framtidens mode, direkt från Höllviken i Skåne. Stimna kan vi ju typ hänga på här. Ja, vad fint. Detta projektet heter Fashion for Future och det är typ återvunna saker. Vi gör en kjol som ska föreställa skräp i havet. Och att det är fiskar och så som fastnar i natten. Kläder och modeindustrin gör jättemycket mot klimatet. Det förstör väldigt mycket. Ja, treorna på Sandeplansskolan gör en modeshow som ska visa hur klimat och miljö hänger ihop med det som vi har på oss. Uppgiften är att skapa nya plagg av sånt som annars skulle hamnat i papperskorgen. Jag har gjort de här av någon gammal tyg och muffinsformar. Det är en tröja jag gjort av en gammal duk och av en gammal spets här. Och sen har vi klippt i sönder en vanlig klänning till den gråa och sen satt så ståltråd. Vi ska ha öron i en ring. Armband. För att kunna tillverka kläder ska det odlas bomull, tyg ska färgas, kläder ska sys med maskiner, de ska transporteras till olika länder. Alltså massa grejer som inte är så bra för klimatet. Hela 10% av de utsläpp som vi människor skapar kommer just från tillverkningen av kläder och skor. Och det är faktiskt mer än vad flyg och båtar släpper ut tillsammans. Vi har skapat ett plagg gjort av andra gamla kläder och tyg. Och det är en kavaj, en t-shirt och shorts och skor. Och en hatt. Ja. Den är gjort av toarullar och tyg. Och sen har vi pyntat den med fjädrar. När man tillverkar kläder går det också åt väldigt mycket vatten. För att göra ett par jeans behövs typ 10 000 liter vatten. Och det är ungefär lika mycket som en person dricker på 10 år. Världens fjärde största sjö ligger nu torrlagd för att man har använt så mycket vatten. Detta var egentligen en topp med band och sen klippte vi av dem. Så den nästa rinnen ramlar ner. Ja. Och sen är detta i smycken. Och tidningspapper. Ja. Sen är du nöjd med kreationen? Ja. Varje år köper en person i Sverige 13 kilo nya kläder och vi slänger 8 kilo i soporna. Kanske för att det är rätt billigt att köpa nya kläder. Jag tror att jag kommer att börja göra bättre saker för miljön nu. Plocka ihop nu och gå ner till studiehallen. Okay. Kom igen! Det var nervöst men jättekul. Och hur var det som designer att se modellerna gå då? Det var jättekul. Man blev jättenöjd. Men det är ju kul med mode ju. Alltså köpa nya kläder och sådär. Det är väl ändå viktigt att klimatet mår bra än att vi ska ha många kläder.